Disney Junior presenterar ett Dr. McStuffins magiskt ögonblick. Fuffes kelgjur Rufsen har följt efter honom till leksakssjukhuset. Men kommer Rufsen att få lov att stanna? Ledsen, husdjur är inte tillåtna på sjukhuset. Nej, jag vet. Ja, förutom terapidjur alltså. Vänta en liten pluttstund, doktorn. Vad är ett terapidjur? Någonting väldigt speciellt. Ditt djur kan bli ett terapidjur. Det krävs ju lite träning och prov, eller hur? Men nu kanske det är Rufsens tur. Ditt djur kan bli ett terapidjur. Hälsa på patienter i ett sjukhusrum, så ett djur kan hjälpa dem bli friska då. Ditt djur kan bli ett terapidjur. Det krävs ju lite träning och prov, eller hur? Men nu kanske det är Rufsens tur. Ditt djur kan bli ett terapidjur. Ditt djur kan bli ett terapidjur. Ja, Rufsen gör alltid mig glad ju. Han kan säkert göra våra patienter glada också. Det är inte lätt att bli ett terapidjur. Titta på alla saker han måste lära sig för att bli certifierad. Wow, det var en lång lista. Men jag vill försöka. Men då måste jag kolla så att Rufsen är frisk först. Hjärtat låter bra. Pulsen är jättebra. Synen är perfekt. Fuffe, Rufsen är i jättebra skick. Bra, Klara! Nej, det är bara början. Han måste fortfarande klara alla sina prov, vilket kan vara svårare än du tror. Hasselhjärtat, vi har en överraskning. Åh nej, inte Fuffes djur igen. Rufsen är inte vilket djur som helst. Han tränas till att bli terapidjur. Han är väl uppfostrad nu. Han kommer varken skälla eller hoppa. Dra kedersord. Jag vet inte. Vet du vad? Vi tar in Rufsen hit. Bara en minut. Ja, okej. Om man inte skrämmer mig. Tack Hassel, du kommer inte ångra det. Rufsen, kom pojken. Han är lugnare nu i alla fall. Är du säker på att han är samma hund? Du ser vad träning kan göra. Sträck ut handen. Han kommer till dig. Wow. Han är ju jätteförsiktig. Han är snäll. Får han sitta hos mig? Om du vill det så. Rufsen, upp. Rufsen. Jag är så glad att du kom och hälsade på mig. Tack vare Fuffes fina instruktioner så blev Rufsen det bästa terapidjuret hittills. Håll utkik efter ännu fler magiska ögonblick och du kan se Dr. McStuffins på Disney Junior.